Att kunna kliva ombord på ett av världens största kryssningsfartyg, dessutom nytt, och segla till Norges fjordar från Köpenhamn, det är faktiskt en ganska unik kombination för oss här i Norden. Men frågan är MSC Euribia verkligen värd att boka? Och det finns faktiskt flera saker du bör känna till innan du bokar som många inte är beredda på och som kan påverka upplevelsen mer än man tror. MSC Euribia är ett av MSC Cruises största fartyg som just nu alltså seglar till de norska fjordarna. Att det går att starta sin kryssning från Köpenhamn är ett stort plus för oss nordbor eftersom vi slipper flyga långt eller överhuvudtaget. Men om du funderar på att boka vill jag berätta några saker först. Jag heter Heidi och har kryssat i över 20 år. Jag var också ombord på MSC Euribias jungfruresa och i den här videon ska jag dela med mig av min ärliga uppfattning. För ja, fartyget är verkligen imponerande. Men det finns också viktig fakta som många först inser när de redan är ombord. Häng kvar, vi kommer till det strax. När du har sett den här videon ska du ha fått reda på vad som är riktigt bra med MSC Euribia, vad som är mindre bra och i slutet om det verkligen är värt att boka. MSC Euribia har väckt stort intresse ända sedan hon lanserades. Bara mina reels på Instagram har fått över 1,7 miljoner visningar. Mest intresse väckte den hytt jag hade och jag ska visa den lite senare för den är ett riktigt insider-tips. Nu till det första som nästan alla blir imponerade av när de kliver ombord. Galleria Euribia. Och det välvda taket här, det är faktiskt den längsta LED-skärmen till havs. Det är en sån där grej som gör att många verkligen stannar upp första gången och bara känner wow. Motiven skiftar under dagen, kanske simmar till och med en val förbi. Ja, det är riktigt coolt. Längs promenaden finns också barer, restauranger och butiker, alltså mycket av livet ombord. Och det här utbudet behövs för det är ett stort fartyg. MSC Euribia tar över 6 000 gäster. Och det är här vi börjar komma in på något viktigt. För storleken är verkligen både en fördel och en nackdel. Är du rädd för att bli uttråkad på en kryssning eller reser med barn, då är det här ett riktigt bra val av fartyg. Det finns hur mycket som helst att göra. Gym och bollplan, racingsimulatorer, bowlingbana, interaktiva spel och barnklubbar. Men reser du i högsäsong kan det också bli ganska intensivt. Tydligast märks det på 2 ställen. Pooldäcken och restaurangerna. Du kanske har hört om MSC Euribias många pooler och ja, det stämmer. Men här finns något som många missar. Att de flesta egentligen bara använder 3. Atmosphere Pool, stor och härlig när vädret är fint. En av mina favoriter till havs faktiskt. Bamboo Pool ligger inomhus och en suverän plats när man kryssar till mindre solsäkra destinationer. Horizon Pool, lite lugnare med lite mer utsikt. Vattenparken är ett himmelrike för barnfamiljer, men inget ställe dit andra vuxna söker sig. Och Yacht Club-poolen, ja den kommer du inte åt om du inte bokat en Yacht Club-svit. Samma med Top 19, här är poolen smal men läcker och främst för Aurea Spa-gäster. Längs fartygens sidor däremot, då finns det mindre pooler som är sköna att koppla av i. Så ja, det finns bra pooler. Men är det soligt och fullt, då kommer du märka att det är mycket folk här. Och det är egentligen inget konstigt på ett stort fartyg, men det är bra att veta innan. Nästa sak vi måste prata om, det är också det som jag får flest frågor om. Maten. Och det här är nog också det som leder till flest kommentarer hos kryssningsgästerna. Jag ska vara helt ärlig. I huvudrestaurangerna ingår det mesta och du har många olika rätter att välja på. Oftast är kvaliteten helt okej,
Men den rankas inte bland topp i branschen. Har du kryssat med MSC Cruises tidigare så vet du nog vad jag menar. En annan sak som många reagerar på i restaurangerna är ljudnivån. Det kan bli ganska stimmigt, särskilt när det är mycket folk ombord. Och ofta har vi skandinaver lite andra preferenser. Betyder det att det är dåligt? Nej, men återigen, det är viktigt att ha rätt förväntningar. Mitt tips är att variera middagarna. Gå på specialrestaurang någon eller några kvällar. Fartyget har både japansk som mexikansk mat. Det finns ett franskt brasseri plus ett lyxigt chokladcafé och en glassbar. Bokar man ett paket i förväg så blir det dessutom lite billigare. Och någon kväll kanske man bara slappar med pizza i hytten, för MSC Cruises gör riktigt god pizza. Men här blir också nästa punkt viktig. Nämligen vilken hytt du väljer. För du vill ju ha det trivsamt även där. Det här var min hytt. En deluxe balcony på däck 11. Riktigt fräsch och med en helt insynsskyddad balkong. Och här vill jag verkligen säga, ska du kryssa i Norge, välj en hytt med balkong om du har möjlighet. För det är inte bara en lyxgrej, det gör hela upplevelsen så mycket större. Att kunna sitta i lugn och ro och blicka ut över fjordarna, det adderar till helheten och gör att du inte måste stå uppe på ett fullt soldäck för att få utsikt. Och det är en sån där sak som alla inte riktigt tänker på när de bokar. En annan sak man inte får missa att njuta av är underhållningen på MSC Euribia. Det finns en stor teater med shower varje kväll och det ingår i priset. Ett stort plus redan där. Ombord ordnas också temakvällar och danspartyn, livemusik och mycket annat. Så gillar du liv och rörelse på kvällarna, ja då finns det mycket att välja på. Men om vi ska vara helt ärliga, även om fartyget är viktigt så är det ju destinationerna som är huvudnumret på den här resan. Det du får uppleva och se, och i det här fallet Norges fjordar, Hellesylt, Ålesund, Flåm. Det är lätt att bli hemmablind, men ute i världen är det här faktiskt en trend att semestra i kalla klimat istället för tropiska. Coolcation kallas det. Och det här är något som människor reser långt för att få uppleva. Mitt tips: välj en avgång som inkluderar UNESCO-listade Geirangerfjorden. Och självklart får man här inte missa det omtalade vattenfallet, de 7 systrarna. En liten bonus också är att MSC Euribia drivs med flytande naturgas. Det minskar utsläppen jämfört med traditionellt fartygsbränsle. Extra relevant just i de norska fjordarna som har strikta miljökrav. Och vi har faktiskt en separat video om just det här. Och nu vill du förstås veta: skulle jag själv boka MSC Euribia igen? Till rätt pris, absolut. Och om du vill ha ett modernt fartyg, mycket att göra och uppleva fjordarna, då är det här ett riktigt bra alternativ i år. Men det är bra att veta att det kan vara mycket folk och ganska livligt ombord, särskilt sommartid. Maten inte är den allra bästa i branschen. Om du föredrar lugn och ro så är det förmodligen inte din typ av fartyg. Med rätt förväntningar kan det här bli en toppenresa. Och jag har 2 knep till om du vill ha en lugnare upplevelse. Tips 1. Boka en svit i MSC Yacht Club. Kostar förstås en slant men kommer med många fördelar, inte minst exklusiva områden, pool och egen restaurang. Tips 2. Åk i lågsäsong som tidigt på våren eller på hösten. Om du funderar på att boka efter att ha sett den här videon, klicka då på länken till Sea Fun Travel i beskrivningen. Då får du nämligen min personliga hjälp. Tack för att du har tittat, och är du ny här på kanalen, prenumerera gärna för fler tips och videor om kryssningar nära och långt bort. Och vill du ha ännu mer inspiration på temat stort fartyg till Norges fjordar, ja då måste du se den här videon.